Så här är ni Sublime, och jag har Sublime Text 2. Och den stora skillnaden mellan 2:an och 3:an är att 2:an har allting installerat. Så fort jag installerar Linton så är allting installerat, så jag kommer inte hitta någonting. Men jag kan i alla fall skriva vad ni borde skriva. De många som har 3:an måste installera var för sig. Varför? För att av goda skäl tänkte de att ja, men det blir så sjukt mycket att installera. Tänk på hur många språk det finns, och jag har alla installerade, men jag använder kanske 5 av dem. Så de gjorde det valet på 3:an. Man trycker Command-Shift-P, eller Control-Shift-P, om man är på Windows. Skriver Install Package. Oops, det gick lite väl snabbt. Install Package, och så väljer man Install Package. Den där är lite väl... Vilken är det? Bara tryck. Ja, nej, inte knapp, utan just... Aha, just så är det. Ja. Nej, det går nog inte. Nej, vi lappar den. Vi ska se det här. Är det bättre? Ja. Okej, okay, coolt. Thanks. Så install package. Och som sagt, jag kommer inte säga någonting, men jag ska säga Sublime Linter bindestreck JSON. Oops, lint. Så borde den heta. Kanske några stora bokstäver. Det är det vi ska ha. Alldeles kort. Sen vet jag att ni har haft det väldigt lyxigt och fått slippa och skapa nya projekt. Men nu ska vi skapa nya projekt. Det betyder att vi behöver en mapp. Vi behöver en index.html-fil med doctypes och hela grejen. Vi behöver ladda ner jQuery och stoppa in det. Vi kommer behöva en JSON-fil och en JS-fil. Men vi tar det i tur. Så det första vi gör, lite som man känner för. Jag tänker mig att jag går hit. Sen så går jag till min HTDocs-mapp. En del av jag har detta under Applications www, eller MAMP HTDocs, eller Program x86amps, lite olika ställen. Men ni hittar era document root där alla era repon bor, eller alla era projekt bor. Och sen så gör vi en ny mapp där inne då. Och den kallar vi för Objectify. Till exempel. Jag vill verkligen att ni alla alltid lägger in hela mappen i er textredigerare i Sublime. Jag förstår att ni kanske bara jobbar i några filer. Men precis som att vi måste lära er sökvägar genom objektstrukturer, så måste vi lära er sökvägar genom filstrukturer. Och det betyder att genom att lägga in mappen och alltid ha den stora strukturen, då lär ni er det medan ni pluggar. Det är mycket bättre. Så när jag har skapat min mapp så går jag till Sublime och så gör jag add folder to project. Ta den. Gå till min HTDocs-mapp i mitt fall och väljer min tomma objekt. Gott. Ja, det är ett annat projekt jag jobbar på just nu. Är det någonting? Det är det smink? Är det smink? Ja, okej, skönt. Det är ett kodord. Okej. Det första vi ska göra nu när vi är i Sublime och lagt in vår mapp. Vad är det? Index.html. Kan inte göra någonting utan en indexfil. Så vi sparar den som index.html. Vad är det speciella med en indexfil? Bara lite repetition. PHP. Den läser av den av sig själv. Man behöver inte länka till en indexfil. Finns en index.html eller en index.php så kommer webbläsaren bara hitta den och läsa den. Om man inte ändrar på webbläsaren funkar. Eller hur servern funkar. Det är nice. I den, vad är de absolut viktigaste bitarna i en index.html-fil? Doctype. Helt rätt. Och vi kör på HTML5. Vad mer måste vi ha? Foto. Okej, okay. Så jag kan skriva det här. Du kan skriva om du vill, men det kommer inte funka. Nej. Vad måste jag skriva först? Meta charset. Så här? Jag måste nog ha en HTML-tag, precis. Jag bara, vad ska man säga,
dubbelkollar att ni kommer ihåg det här, det som kallas för boilerplate-kod. Alltså saker som bara måste skrivas. Och det är för att glömma skriva detta så kommer allting funka ändå. Men det kommer vara för att er webbläsare stoppar in detta åt er och det blir helt fel. Så måste ha en HTML-tagg. Vi måste sedan ha en head-tagg. Och i vår head-tagg ska vi ha vår meta-traverset. Jo, yes. Men jag började inte från början, jag hoppade bara i mitten. Jag vet. Ja. Jag vet att du rättar mig nu. Nej, det är inte att jag rättar dig. Det är snarare det att ett stort problem, nu ska jag faktiskt googla meta-charset, för jag kommer aldrig ihåg den. Ett stort problem vi har som människor, det är att vi tänker sjukt mycket längre. Så i HTML så tänker man, ja okej, okay, but what does it matter? Not very much. I POP kan du totalt sätta dit dig i veckor för att du råkade hoppa över ett steg. Så jag försöker bara liksom tvinga er att komma ner till den här riktigt söliga en rad i taget grej. Mest bara för att då slipper ni såna här frustrerande grejer. Så det var, jag satt fast i en vecka på att jag var totalt korkad och glömde skriva längd. Alltså, klart jag skulle skriva längd. Jag gjorde bara inte det. Och det betyder att det tog mig typ en vecka att hitta vad jag hade glömt det, för jag hade hoppat vidare till nästa grej, det jag skulle göra. Och då kostar det mig en massa tid och frustration, det var inte kul. Så jag ska inte rätta dig. Jag ska bara liksom ta ner det till den här dator en rad i taget. Liksom. Meta charset attributes. Titta, där är den. Den tar vi. Någonting annat vi behöver head? Absolut minsta. Yes? Alltså hur smäst då där vid HTML ska det ha lang är lika med och sen i sådana... Ja, det finns många sådana tilläggsattribut för att kunna berätta vilket språk din sajt är på och liknande. Mm. Absolut. Behöver de det också då? Det är ingenting jag måste ha, nej. Det kan vara bra att ha beroende på till exempel om Google är inne och tittar och alltså en produktionssajt som ska funka jättebra på Google och hela världen och massor av grejer. Ja, då ska du verkligen ha dem. Men för oss idag så behövs det inte. Yes, I do. Link? Ja, vi ska länka in sånt. Vi ska länka in stylesheets och skript och allt sånt. Men det är inte någonting vi måste ha. Man måste ha head. Måste ha en title. Så vi kallar den här för Objectify. Så. Good. Tar en snabb vända om och skapar body. Har vi det. Och nu så kommer vi då tillbaka till vad Eileen påpekar. Vi måste ha style sheets. Vi måste även ha till slut stryktaggar och liknande. Men jag tänker faktiskt vänta lite med det. För här ska vi ha jättekul resten av dagen med att bygga lite HTML. Men just nu tänkte jag, hej, innan vi gör någonting, ska vi inte bara bygga lite JSON? Bara titta på den här cykeln vi skrev på tavlan och se liksom, all right, hur skulle jag representera den på riktigt? Om jag vill ha ut detta, om jag skulle titta på någonting jag fick från en server, hur skulle det se ut? Så nu har vi en giltig index.html-fil, Hugo är jätteglad. Då skapar vi en ny fil som heter cyklar.json. Också i mitt projekt. Då finns det som sagt några skillnader mellan JS och JSON. Ännu en gång, JSON JavaScript Object Notation. Ett subset av JavaScript. En delmängd. Med andra ord egentligen bara datatypsbiten. Sträng, nummer, array, objekt. Bara databiten och JavaScript. Med en liten ändring att vi måste ha några extra flyttar. Så vi kan inte ha kommentarer. Om ni någonsin skriver en kommentar i en JSON-fil, då funkar den inte. Det går inte. Det finns inga kommentarer som funkar i en JSON-fil. Det finns bara inte. Det finns massor som står quirks. Och man kan tycka att det är lite stelt i början. Men vad det ger oss, eftersom JSON är så pass strikt, är att det bara slutar funka så fort vi har någonting dåligt i den. Det betyder också att delvis blir en väldigt, väldigt kompakt. Men dessutom så vad kan man säga, den blir väldigt, väldigt standardiserad. JSON kommer alltid att se ut på samma sätt. Det kvittar vilken utvecklare som ger dig JSON. Den kommer alltid att se ut på samma sätt.
Och det är väldigt trevligt. Det är därför den blir så populär. Jag kan skicka Jason till Mikael. Oavsett vad han någonsin har jobbat med innan. Så länge han har jobbat med Jason så vet han exakt hur det ser ut och funkar. Det kommer aldrig någonsin att ändras. Vilket är en lättnad för oss. Så vi hade vår cykel. Och den var ju ett objekt. Jag har till och med glömt vilka egenskaper vi hade, men det ska nog gå. Så innan ni har skrivit JavaScript-objekt, då har ni nog skrivit någonting i stil med, vad var det vi började med? Color, colon, red. Någonting sånt har ni nog skrivit. Men som ni ser så gör min highlighter hela color knallröd. Det är för att det här är Jason. Det här är inte giltigt. Jason måste ha sitt taktecken. Oops. Runt sina nycklar också. Med andra ord, man kan aldrig någonsin skriva en nyckel så här. Kan man bara. Måste ha dubbelfnuttar runt. Dessutom, jättebra fråga, så är inte enkelfnuttar giltig i Jason. Man kan endast ha dubbelfnuttar. Så om jag skulle byta denna till enkelfnuttar, not valid either. Som ni märker så är min linter min nya bästa vän. Det är jättelätt för mig att se vad jag gjort fel. Det blir knallrött. Snälla, använd en linter. Och inventera. Så. Jag har lagt in våran kallis. Nästa grej vi hade var... Size, tackar. Storlek. Det gjorde jag fel. Size. Och där kommer jag inte ihåg vad vi sa. Medium. Size medium. Sen så hade vi bin. Då är våra ID så att säga. Och den var en siffra, va? Mm. Någonting sånt kanske. Vi hade en make. Ja. Make. Och det var då crescent. Vi hade en model. Och den var sport. Hade en variant, variant, och den var kids. Sen lägger jag faktiskt en grej till, och det är någonting som visserligen en stenhård, en diehard SQL-are kanske har sagt, men det kan du ju veta från bild. Men, hej, kan ta en year också. Och den kan då vara 1989, mitt favoritår. Och du är född där då? Exakt. Som ni ser nu så får jag en ny typ av blinkningfel. Jag får en röd markering på mitt kolon under till där. Och det är lite missledande egentligen, för att men det är ett objekt, det ska jag ha kolon. Men jag har ju glömt mitt kommatecken. Så. Som tur är så finns det inte mycket vi kan göra fel med Jason egentligen. Och det är väldigt sällan, det är väldigt, väldigt sällan som ni kommer sitta och skriva Jason för hand. Ni kommer högst troligt att få det från vad som kallas för en datakälla. Ett REST-API, PHP, en annan JavaScript-grej, någonting. Ni kommer högst troligt, eller väldigt sällan kommer sitta och skriva Jason för hand. Även om ni kommer göra det väldigt mycket mer än en tid framöver. Ni kommer högst troligt få det från en datakälla. Och den kommer högst troligt vara ett JavaScript-objekt istället. Som ser lite annorlunda ut. Men det är fortfarande samma sak. Det bara ändras inte. En grej som är riktigt nice, eller ett tillfälle då jag vill att ni verkligen använder Jason. Det är om ni någonsin, då säger att ni bygger en liten app, en liten sida eller någonting, och ni vill ha inställningar till den här saken. Då är Jason perfekt. Skapa en liten Jason-fil med era inställningar. Kanske, jag vet inte, titeln på sajten eller något lösenord från en databas eller vad som helst. Lägg det en liten JSON-fil utanför. Och sen hämta in den med, ja, lite olika, finns det på olika sätt på olika språk. Och då när ni vill ändra era inställningar så behöver ni aldrig gå in i koden. Och då bara ändrar ni er en JSON-fil. Oj, nu har jag bytt till live-servern, jag har nytt lösenord. Ja, men då ändrar jag lösenord här och så funkar det. Där är en handskriven bit JSON jättebra. Bortsett från det kommer ni högst troligt få det som sagt från någon typ av datakälla. Så här var min cykel, och det fick faktiskt en väldigt bra observation av dig, Nelly, att det är inte så tydligt att det här är en cykel, egentligen.
Visst, okej, det står cyklar.json i filnamnet, men bortsett om jag bara tittar på det här objektet framför, det är inte så tydligt. Man skulle kanske vilja ha en type bike, eller man är frestad att lägga in mer, och det kanske man gör. Men det kommer vara rätt att ställa, så om ni har den typen av klarhet bara genom att titta på ett objekt. Det är oftast sammanhanget som är avgörande. Namnet på en fil, namnet på en restroute, namnet på en variabel, någonting annat kommer högst troligt berätta för er vad det här objektet beskriver. Basen är med på det. Det är det som kallas för abstrakt. Att göra någonting abstrakt, alltså att ta bort självklarhet från det, så att säga. Och man gör oftast det för att göra saker mer generella. Och vi älskar, som programmerare älskar vi generella saker, för att då behöver jag göra mindre. Då har vi den. Har jag några frågor på JSON hittills? Några åsikter, kommentarer eller tankar? Den. Coolt. Då vill jag att ni tar och kopierar den här saken. Jag tror det bara den här lint. Ja. Kan man inte se kommentarerna någonstans? Eller är det bara att göra rätt? Just i JSON så får man inte det. För att JSON är verkligen bara... Jag tror de helt enkelt inte orkar det. Men när du går in i JavaScript eller PHP, då får du ju en litet sån här utropstecken i sidan av. Och när du markerar av den, då får du ju en explanation. Alternativt kan du gå in och ändra inställningen så att den gör en pop-up varje gång du svarar. Och då får du en lång lista med alla fel du har gjort med radnummer och det. Sen kan du också göra lite som IDIN, men han hittar något tillägg till sin kodgrej som är liksom en vidare förklaring. Så du får liksom så här programmatiska fel, cannot read property, blah, of undefined. Och så är det, okej, men vad betyder det? Kan du lägga till ett tillägg till som förklarar att jo, du har högst troligt gjort detta. Men det är inte Lintons uppdrag. Lintons uppdrag är mer att bara säga, här gjorde du fel. Och ge dig det som JavaScript hade sagt om du hade försökt köra det. Så att säga. I JSONs fall så tror jag de helt enkelt bara sagt att det är så pass basic och strikt att de har inte ens orkat driva fel med den. Men har vi den, och jag har kopierat den. Min cykel. Min nya cykel, den är nice. Min födelsedagspresent. Då tar vi och öppnar en ny flik. En helt ny tom flik. Och tar inspect element. Och sen så bara täcker vi hela skärmen med vår konsol. Och detta gör jag för att... ni kommer ihåg när ni jobbade mycket med CSS. Många av er hittade det här med att man kan gå in i granskaren. Och faktiskt ändra CSS där och direkt se ändringarna på skärmen. Det är jätteskönt för CSS. Då kan man liksom prova och experimentera tills man hittar den lösningen man vill ha och sen ta tillbaka den till sin CSS-fil. Exakt samma grej med konsolen, fast för JavaScript. Så om ni liksom sitter och försöker lösa någonting eller ni bara vill experimentera, ni kan absolut lägga in en JavaScript-fil om ni redan känner er bekväma med det. Men ni kan likaväl bara köra det i konsolen. Ni kan klistra in allting här. Bara klistra in vad som helst och tryck Enter. Så finns det i JavaScript och ska ni testa. Så det här är ett väldigt likartat verktyg till den här granskaren vi hade för CSS. Det är bara den här för JavaScript. Så vi hade en cykel. Och jag vill nu spara den. Min variabel. Och hur deklarerar jag en variabel? Var. JavaScript. Dollar. Okay. Nu säger jag var. Då kallar vi den för bike. Då. Det är lika med. Och sen så bara klistrar jag in mitt objekt. Sen trycker jag Enter. Right. Få tillbaka undefined. Helt rätt. Om jag nu, så här uppe har ni min bike. Kan ni se det längst bak eller är det lite litet? Går det att se? Lite större kanske. Så. Så här har ni mitt JSON-objekt som vi såg innan. Jag vill bara nu visa hur ett JSON-objekt översätts till JavaScript. Så låt oss säga att den här cykeln kom från vår adress-API, från vår databas, som JSON. Och så fick vi den i handen. Hur ser den nu ut i JavaScript? Den ser ut så här. Det finns absolut ingen skillnad. Låt inte färgerna bedra, låt inte avsaknaderna fnuttar bedra. It's the same thing. Punkt slut.
i alla fall just nu. Sen kan vi gå in på vad den här lilla flytten här nere betyder, men det tar vi långt mycket senare. Proto. Men den struntar i det. Däremot, allt detta här, det är exakt samma sak. Det finns ingen skillnad. Det är bara det att här har ni hur det ser ut i JSON, ett väldigt säkert format för att skicka data. Här har ni hur det ser ut i JavaScript, ett programmeringsspråk. Men det finns ingen skillnad överhuvudtaget. Och jag vill verkligen betona det, för att de ser annorlunda ut, men det finns ingen skillnad. Är det någon som inte fick in sin variabel? Eller gick det bra? Du?